Karossdoktorn är en bilskadeverkstad som reparerar krockskadade bilar. Vi tar oss an alla modeller, gamla som nya. Rostlagningar, tillverkning av plåtdelar, plastreparationer av delar till bilar och båtar tillhör också våra arbetsområden. Vi har stor flexibilitet och kan även utföra specialarbeten som snickerilackering av till exempel köksluckor. Våra priser är klart konkurrenskraftiga och vi lämnar dessutom garanti på våra arbeten. Välkommen till Karossdoktorn.